Hej fittungar! Nej, vad säger jag? Så skulle jag ju aldrig säga. Hej finisar! Alltså, what's going on? Kolla, så perfekta! Mm? Simme! Men jag har sagt till att du inte får bajsa i mina ordningslådor! Alltså, hey! What's going on? Mina odlingar, de suger. De suger. Jävlar. De suger. I alla fall något som suger. Jag är inte en snålänning. Jag har ljugit om allt. Käften, Simme. Jag slår det jävla fågelbaret huvudet på det. En gång till. Ja, seriös. Hej, bubbis. Ska vi vuxen kramas efter det här, Simme? Jag har hellre sex med det där trähålet. Stäng av kameran.